Hej då. Jag gör så där, jag sticker inte huvudet här ändå. Hejsan, Magnus Wallén, är det här inte så? Det är bra med. Du, det här mullrar lite annorlunda än vad det gjorde när Peter Solberg rullade över rampen alldeles förut. Vad är det för en bil? Det är en gammal Saab 2-takter från 66. Och den är exakt i det skicket förutom stöttvågen då, förstår jag. Ja, stöttvågen. Nu TK skriker att du ska råka, så det är mest tråkigt. Då har vi även rullat igång den här klassen som kallas för 1000 kubik, och det är alltså bilar emellan 1962 till 1965. Och det är det vart nummer 6, och då ser vi här att då kommer det en sån här som på taket bil, tänkte jag säga. Till och med sökningsbara. Hejsan, Fredrik Ekendal, Mälarörnas MK. Det var en fin bit då. Nu är vi även live i radio här, så får jag liksom beskriva vad det är för att du åker någonting. Det är bra. Och det innebär i höst. Det var lite mindre än Peter Solberg filer. Ja, men vi hoppas att han kör av på sin gammal sträcka, så jag målar vi lite för att göra. Ja, det är alldeles riktigt. Det är bra. Skadeglädjen är endast andra glädjen, det är inte så. Det är en fantastisk bil, som sagt. Och det är härligt ljud i den här. Vi ska se TK kolla stenhåll på klockan, och Håkan Lack rycker flaggan när som helst. Jag önskar dig all lycka idag. Eller 30 sekunder. Oj, det var mycket tid. Då har det 30 sekunder kvar att prata. Vi kan kolla instrumenteringen här. Hastighetsmätaren går bara till 180 km, men åker man ska fort på den här. Stoppar ungefär 140 med hela utvecklingen. Och då är det hyfsat vingligt ändå, eller? Då är det väldigt plant om man får det. Ja, det förstår jag. Väldigt plant. Den är nog frågan om flygfält kanske man ska 140. Det är start nummer 7 alltså som rullar över appen. Erik Ekendal, och det är som jag ser på startlistan, så är det nästan. Ja, det är bara Saabar faktiskt i den här klassen. Och där är Stefan Segerljung. Och det börjar lägga sig en liten dimma här uppe på rampen. Men nu går det luktare och skakar en motorsport. Absolut. Hur kommer det sig att det bara är Saabar som åker i den här klassen? Det finns en 1000 kubik, det är inte så mycket under huvudet, men det låter väldigt mycket. Ja, det låter ju mer än vad jag köpte. Har vi 10 sekunder. Förra bilen sa jag toppar 140 km, åker du snabbare? Ja, men då får vi önska dig lycka till. Och då har vi start nummer 9 på rampen, och du är helt samma som våran start, det är Håkan i förnamn, men sen var det Lidiger, Västergötlands MK, välkommen. Tackar. Du ska inte vara oförskämd att säga, men du såg ut att vara lite äldre än grabbarna före dig. Var du med 1965 år också? Nej. Är det nya bilen också? Nej. Volvo PV. Varför gick du från det ena svenska märket till det andra? Det är lite lättare. Du blir väl ingen fortsätt på Saab-rally där när GM lägger ner vad det verkar, men den här bilen kommer du ha kvar i all framtid. Den här bilen kommer finnas kvar i rallyskolan på kvar framöver. Lycka till! Även om det sticker lite grann i ögonen nu när jag står här uppe på rampen. Nu ska vi se. Siste man ut. Välkommen, vad heter du? Johan Gustafsson. Det var inte alls siste man, det kommer in efter dig också, enligt taklistan, men han är borta. Du är alldeles nylackad, eller? Nej, långt ifrån. Så du menar att du har gjort på rally med den här bilen förut? Ja,
har det riktigt lite skador här och var. Ja, det var ingenting som märktes. Slående faktiskt att nästan de ser identiska ut, de här bilarna som har rullat över Alpen. Har du renoverat den här bilen själv? Ja, delvis. Vad är det man gör med de här bilarna? Ja, full gå håller de igång. Det är så. Det ska ju vara fullständigt original. Jag ska önska dig lycka till så att du blir för sen över det. De här bilarna ska ju vara exakt som de var när de tävlades med 1962-65 där. Det innebär att man inte sätta i på att delar som är mer reproducerade som de var. Inga förbättringar eller uppdateringar. Och då ska vi se, det där är inte Saab som kommer där. Vad jag kan tro.